God morgon. De 19 pakistanier som sparkades från Ålandsbåten Birger Jarl på grund av nya EU-direktiv går nu en oviss framtid till mötes efter 20 års vistelse i Sverige. Igår kväll demonstrerade de in till sin gamla arbetsplats vid Skeppsbron i hopp om att få tillbaka sina jobb. Jag kan död här, jag vill inte gå ifrån i Sverige. Det är min krav. Och jag vill jobba i Sverige. Och jag vill död till Sverige och jag vill inte gå från här. De 19 pakistanier som efter 7-23 års arbete i maj i år fick sparken från Ålandsbåten för att de inte är EU-medborgare genomförde igår en protestaktion för att få kryssningspassagerarna att bojkotta Onedin-linjen samt att få rederiet Alandia att lyssna. Om inga argument och rättviseskäl duger så ska det här kosta rederiet att de får en rejäl svacka under julhandeln. Enligt rederiet sparkades pakistanierna på grund av nya EU-regler som innebär att fartyg under svensk flagg förlorar sitt rederistöd och måste betala sociala avgifter för anställda skrivna i ett land utanför EU. Det är en kostnad på runt 400 000 kronor varje månad. Jag tar nästa steg, hungerstrejk. Kanske nästa vecka eller jag vet inte just nu när vi ska börja. Vi måste göra någonting. Men trots att arbetarna nu hotar med hungerstrejk kommer rederiet inte att återanställa någon. Vi har gjort allt. Jag till och med suttit i telefon med kommissionären på EU och försöka se hur kan